Ikeas grundare Ingvar Kamprad har genom åren hyllats som den enormt stora företagaren han är. Men 1994 fick anseendet sig en ordentlig knäck när Expressen publicerade uppgifter om att Kamprad skulle haft kopplingar till den nazistiska nysvenska rörelsen. Ikea och Kamprad använde då taktiken med alla korten på bordet. Och Ingvar Kamprad förklarade sina aktiviteter med att han bara var 16 år då. Det är mitt livs största fiasko. Det har jag bett många gånger om förlåtelse för. I första hand för egen personal men också utåt. Och jag kan inte göra så hemskt mycket mera. Men det stannade inte där. För 1998 kom boken Och i Wienerwald står träden kvar av Elisabeth Åsbrink. Och där avslöjades att Kamprad i ännu yngre år varit med i Nordisk ungdom. Där man klädde sig i uniform och använde sig av Hitlerhälsning vid mötena. Han har sagt förlåt. Men han har egentligen inte visat att han har tagit ett ordentligt steg tillbaka. När jag intervjuade honom 2010 på Ikeas huvudkontor i Älmhult. Då sa han ju om Per Engdahl som var en fascistledare, djupt antisemitisk. Han förnekade förintelsen i hela sitt liv. Och då säger Ingvar Kamprad till mig att Per Engdahl var en stor människa. Det kommer jag att vidmakthålla så länge jag lever. Det säger någonting om att de här tankarna, ideologin, var inte något han var beredd att ta avstånd från. Betyder det att han var nazist? Svårt att säga. Men det var tankar som var välbekanta och starkt rotade hos honom, ja. I Sverige fick det här aldrig något riktigt stort genomslag, men internationellt blev det en hel del badwill för Ikea. Men den avstannade i och med att företaget donerade en stor summa pengar till FN-flyktingläger i Kenya. Och Elisabeth Åsbrink ser flera motsägelser från Ingvar Kamprads sida. En trippel motsägelse. Han var medlem i fasciströrelsen, han var medlem i nazistpartiet och han älskade den judiske flyktingen Otto Ullmann som sin bästa vän. Det är en motsägelse och det är väldigt mänskligt.